Det har gått tre år sedan Annika Timberg från Skövde fick mardrömsbeskedet att hon drabbats av obotlig cancer. Födelsemärket på ryggen var hudcancer och livet vändes upp och ner. Annika har valt att vara öppen med sin sjukdom och är en förebild för väldigt många. Bloggaren Johanna Toftby har gjort flera inlägg om sin väns kamp mot cancern. För några dagar sedan skrev hon på sin blogg vad vännen utsatts för om elaka kommentarer i ett Facebookinlägg som Annika Timberg fått ta emot. Detta har Johanna Toftby reagerat kraftigt på. Hon skriver, på Annikas Facebook dök plötsligt upp ett långt inlägg om att hon minsann skulle ha behandlat andra illa, att hon skulle göra karriär på sin sjukdom, professionellt cancersjuk det är inte någon titel som särskilt många lär vilja ha. Nyligen var läget kritiskt för Annika Timberg. Tre kirurger sa åt henne att det inte gick att operera den tumör som växt men en fjärde, en riktig hjälte, räddade hennes liv. Johanna menar att vännen behöver all sin energi och all kraft hon får från snälla människor till sin riktiga kamp mot sjukdomen utan att behöva slösa bort den.